Okej, en video till om äventyrsspelet Flux. Det handlar om att levla den här gången. Det är en väldigt viktig sak för man vill ju liksom göra sin äventyrare bättre och bättre och kanske till och med få henne att bli en hjälte. Hur gör man då för att levla? Man börjar med en viss nivå på sina färdighetsvärden. Och besvärjelse är också en färdighet så att där har man ett visst färdighetsvärde. Jo, om man slår sina tärningar. Om man genomför använder sin en färdighet, besvärjelse eller smyga eller vad det nu är för någonting och slår tärningarna och lyckas slå en triss, då levlar man. Om trissen är högre än ditt färdighetsvärde, så om du smyger från en fiende, slår 3 stycken 6-or, då kommer du levla om du inte redan har en 6a i att smyga. Det har du förmodligen inte. Så krigen här har 1 i att smyga. Triss 1-or levlar inte, triss 2-or levlar ett steg, triss 6-or levlar ett steg. Det här kan vara ett jättebra tillfälle att använda fluxkristaller för att lyckas levla. Det är nästan the long and the short of it. 3 lika så levlar du. När du använder färdighetsslag och förresten när du slår för förflyttning vid soluppgången. Lyckas du slå 3 lika här eller betala fluxkristaller så att det blir 3 lika. Så får du välja en färdighet som du levlar i. Det måste vara lägre än det du visar här. För tärningen måste vara högre än färdighetsvärdet fortfarande. Men du kan välja en färdighet och det är ganska lyxigt då. Det motsvarar på något vis någonting du har tränat på under kvällen eller natten eller någonting. Okej. En sak till om att levla. De här särskilda platserna. Flera av dem, eller 3 av dem. Svärdsmästarens akademi, Magiska universitetet och Soldatskolan. Där kan man träna på saker. Det här referensbladet på baksidan så står det vad man kan göra på de olika platserna, de olika handlingarna. Man kan köpa saker ibland, i hembyn till exempel, Magiska universitet så kan du lära dig magi, nybesvärjelse, betala fluxkristaller för det. Du kan vila och få tillbaka kroppspoäng och magipoäng på i princip alla platser. Och en viktig grej då är att träna. Då betalar man fluxkristaller för att få träna där och för varje fluxkristall du betalar så får du slå 2 tärningar. Så om du betalar 2 fluxkristaller så får du slå 2 tärningar eller 4 tärningar om du till exempel är vid säg, Svärdsmästarens akademi och vill träna på enhandsvapen. Så tar du 4 tärningar och slår. Lyckas du slå en triss högre än färdighetsvärdet så levlar du. Och förmodligen så vill du betala mer än 2 fluxkristaller för att ha lite schyssta möjligheter att levla. Så då tar man in extra tärningar så mycket som behövs. Och kanske blir tvungen att betala en extra fluxkristall efteråt för att liksom slå om en tärning. Nej, jag slår om en tärning igen. Och sen till slut då. Om du har tur så lyckas du levla. Eller så blir du tom på fluxkristaller och ganska bitter för att det kostade en massa. Du fick ingenting tillbaka av det. Det är att levla. Ah, nästan klart. Om du lyckas nå nivå 4 i 2 olika färdigheter eller en färdighet nivå 5, då blir du hjälte. Och då finns det vissa bonusar. Dels så får man ge sin äventyrare ett hjältenamn, vilket är kul. Och om man tar sig till dvärgavalvet eller till gyllene trädens dal så får man också välja ett magiskt föremål. Man drar 3 stycken och väljer ett av dem. Det är alvernas eller dvärgarnas tack för att du kämpar mot den onda trollkaren. Och det är inte alls dumt att få ett magiskt föremål, för de är mäktiga. Och passar för hjältar för den delen. Så, det är att levla. I sista videon ska vi titta på att slåss, eller besegra den onda trollkaren. Vi ses där. Hej!